Lektion 1. Konsten att rensa. Jag håller med. Jag börjar med att rensa upp min garderob och sortera kläder efter säsong. Låter som en fantastisk plan. Det känns uppfriskande att organisera. Verkligen. Jag känner mig alltid lättare efter en bra rensning. Vad ska du göra med kläderna du inte längre vill ha? Jag planerar att donera dem. Andra kan dra nytta av det jag inte längre behöver. Det är en bra idé. Det är en win-win situation. Ja. Dessutom hjälper det till att förhindra röran från att staplas upp igen. Jag tycker dock alltid att det är utmanande att skilja sig från vissa saker. Jag förstår. Sentimentala festen kan göra det svårt. Har du en strategi för att bestämma vad du ska behålla? Jag brukar fråga mig själv om jag har använt något under det senaste året. Det är en klok regel. Om inte, kan det vara dags att släppa taget. Exakt. Vad sägs om dig? Hur ska du hantera din garderob? Jag kommer också att organisera efter säsong, men inkluderar ett avsnitt för saker jag älskar. Det är ett bra tillvägagångssätt. Kläder som ger glädje bör vårdas. Absolut. Jag tror på att omge mig med saker jag älskar. Och efter att ha organiserat kan vi ha en rolig modevisning. Nu låter det spännande. En liten vänlig tävling skadar aldrig. Vem tror du kommer att ha de bästa kläderna? Det beror på din känsla för stil. Jag har varit känd för att överraska med mina val. Jag ser fram emot att se dina överraskningar. Och jag kan inte vänta med att modellera min vårkollektion åt dig. Låt rensningen och modevisningen börja! Här är en mer organiserad och snygg framtid. Lektion 2. Grundläggande matlagningskurs. Har du några specifika krav på vår maträtt idag? Inte riktigt. Jag tror att så länge det är rent och organiserat kommer vi att ha det bra. Rent och organiserat. Det är ett recept på framgång. Absolut. En ren arbetsyta hjälper oss att fokusera bättre. Jag uppskattar din inställning. Det gör matlagningen mindre stressande. Jag har alltid funnit att ett snyggt kök leder till smakligare måltider. Så, vad är våra huvudingredienser för dagens maträtt? Jag tror att vi arbetar med grönsaker och lite protein. Utmärkt! Jag älskar en färgglad grönsaksmedley. Jag också. Färska grönsaker ger så mycket smak. Det gör de verkligen. Har du en favoritgrönsak? Jag älskar paprika. De lägger till en så fin crunch. Paprika är ett fantastiskt val. Jag njuter av de rostade. Rostning tar fram deras sötma, eller hur? Exakt. Jag bakade dem en gång och åt nästan hela brickan. Låter läckert. Jag kanske måste stjäla den idén. Snälla gör det. Vilken är din favorit matlagningsteknik? Jag älskar att steka. Det är snabbt och håller smakerna levande.
Rörning är ett utmärkt sätt att behålla näringsämnen och färger. Håller med. Har du någonsin provat att lägga till några unika kryddor? Det har jag faktiskt. En nypa rökt paprika kan höja skålen. Det är ett underbart förslag. Jag kommer att minnas det. Här är ett matlagningsäventyr fyllt med smak och kul. Lektion 3. Litteraturens inverkan. Jag läste nyligen om Annes dagbok och hur Otto Frank förde den efter kriget. Det är verkligen en djupgående historia. Otto Frank bestämde sig för att publicera det, eller hur? Ja, sedan 1947 har mer än 20 miljoner exemplar sålts. Det är häpnadsväckande. Hennes ord har berört otaliga liv. Absolut. Det är anmärkningsvärt hur en dagbok kan ha en så djup inverkan. Det får dig verkligen att tänka på kraften i berättande. Exakt. Annes insikter är både hjärtvärmande och hjärtskärande. Jag minns att jag läste hennes perspektiv på hopp mitt i förtvivlan. Ja. Hennes motståndskraft är verkligen inspirerande, särskilt för någon så ung. Det påminner oss om vikten av medkänsla och förståelse. Tror du att hennes dagbok skulle ha haft samma inverkan om den publicerades idag? Det är svårt att säga. Det historiska sammanhanget lägger så mycket vikt till hennes ord. Det är sant. Hennes erfarenheter ger ett unikt fönster in i det förflutna. Tror du att människor fortfarande ansluter till hennes berättelse idag? Jag tror att de gör det. Många fortsätter att söka lektioner i historien. Varje generation kan lära av andra strider och triumfer. Exakt. Det är litteraturens skönhet. Det överskrider tiden. Jag undrar hur många som har blivit inspirerade att skriva efter att ha läst hennes dagbok. Många, misstänker jag. Annas röst fortsätter att resonera. Här är det bestående arvet från hennes berättelse. Och till vikten av att dela våra egna berättelser också. Lektion 4. Konsten att tala offentligt. Jag känner mig lite orolig för att presentera för allmänheten. Det är bara naturligt att känna så. Hur tror du att det kommer att gå? Jag litar på att mitt budskap är rimligt tillfredsställande och uppmuntrande för alla. Det är ett positivt tänkesätt. Förtroende är halva striden. Exakt. Om jag tror på mitt innehåll kommer publiken också att göra det. Vilka viktiga punkter planerar du att betona? Jag vill dela vikten av samhällsengagemang och stöd. Det är ett underbart budskap. Folk uppskattar att bli uppmuntrade. Jag hoppas att det resonerar med dem. Har du några tips? Ja, skapa ögonkontakt för att skapa en kontakt med publiken. Ögonkontakt, noterat. Hur länge ska jag behålla det? Några sekunder per person fungerar bra. Undvik bara att stirra. Jag kommer att minnas det. Hur är det med kroppsspråk? Stå högt och använd öppna gester. Det visar förtroende. Öppna gester.
Vad händer om jag av misstag gesterar för vilt? Då blir du den mest underhållande talaren i stan. Det är sant. Kanske borde jag lägga till lite humor också. Absolut. Ett välplacerat skämt kan lätta stämningen. Lysande idé. Jag kommer att inkludera en rolig historia. Alla älskar ett gott skratt. Det gör dig mer relatabel. Jag känner mig mer självsäker nu. Tack för ert stöd. När som helst. Kom bara ihåg att ta ett djupt andetag innan du börjar. Djupt andetag, ögonkontakt och ett stänk humor. Förstår. Du kommer att göra underbart. Låt oss uppmuntra allmänheten tillsammans. Här är för att inspirera vårt samhälle och ha kul. Lektion 5. Resans missöden. Åh nej. Vad förlorade du det? Jag tror att det hände under min mellanlandning på den sista flygplatsen. Det är olyckligt. Vad förlorade du? Jag tappade min favorithalsduk. Det var en gåva från min mormor. Åh kära. Det måste vara mycket oroande. Det är det verkligen. Jag kan inte fatta att jag var så slarvig. Kommer du ihåg var du hade den senast? Jag tror att jag lämnade den på sätet medan jag väntade på mitt nästa flyg. Har du funderat på att kolla med flygbolaget? Ja, men jag var orolig att det kunde vara en förlorad sak. Du vet aldrig. Många flygplatser har förlorat och hittat tjänster. Det är sant. Jag borde ringa dem innan jag åker. Det är värt ett försök. Jag hoppas att de kan hjälpa till. Tack för ert stöd. Jag mår lite bättre redan. Självklart. Jag tappade en gång min favorithatt på en flygplats också. Verkligen. Fick du tillbaka det? Överraskande, ja. En snäll främling returnerade den till de förlorade och hittade. Det är fantastiskt. Jag borde ha lite tro. Definitivt. Låt oss fortsätta hoppas att bra människor finns. Jag ringer flygbolaget så fort jag kommer hem. Och om du behöver hjälp hjälper jag gärna till. Det är väldigt generöst av dig. Tack för att du är så förstående. Att resa kan vara ett äventyr, även när saker går fel. Ja, det håller oss verkligen på tårna. Här är framtidens resor. Och förhoppningsvis färre förlorade föremål längs vägen. Lektion 6. Firar goda tider. Jane tackade verkligen alla för att de kom till hennes fest. Det gjorde hon verkligen. Det var en så varm gäst och vi uppskattade det alla. Jag måste säga att vi åt mycket mat på Janes fest. Åh, absolut. Det kändes som om vi hade fest. Varmkorvarna var utsökta. Kommer du ihåg hur många vi konsumerade? Jag tror att jag tappade räkningen efter den tredje. Jag minns att jag satte senap och ketchup på min. Det var fantastiskt.
Jag följde efter. En perfekt kombination för korv, tycker du inte? Det är det verkligen. Har du provat någon av Janes speciella pålägg? Ja, relish lade till en intressant twist. Jag saknade njutningen. Jag måste be Jane om receptet. Du borde. Hon har alltid de bästa idéerna för smak. Vad var din favoritdel av festen, förutom maten? Spelen var en höjdpunkt. Det var härligt att se alla tävla. Jag håller med. Att se alla skratta gjorde kvällen minnesvärd. Och berättandet. Vi hade några roliga stunder. Särskilt när Tom försökte berätta den spökhistorien. Jag trodde att jag skulle brista av skratt. Han har en sådan känsla för drama. Det gör han verkligen. Nästa gång måste vi förbereda våra egna berättelser. Bra idé. En berättartävling skulle vara kul. Håller med. Här är mer härliga möten med vänner. Lektion 7. Hälsomedvetenhet. Jag tyckte att statistiken var alarmerande vid detta seminarium om hjärtsjukdomar. Absolut. Det är viktigt att förstå hur livsstilsval kan påverka vår hälsa. Jag håller med. Regelbunden motion och en balanserad kost kan förhindra hjärtsjukdomar. Ja, det handlar verkligen om att göra små, konsekventa förändringar. Och hur är det med cancer? Jag märkte att det kan attackera olika delar av kroppen. Rätt. Cancer är inte bara en sjukdom. Det har olika former som påverkar många organ. Det är därför medvetenhet är så viktigt. Tidig upptäckt kan rädda liv. Exakt. Regelbundna kontroller hjälper till att fånga problem innan de eskalerar. Har du antagit några hälsorutiner för att minska riskerna? Jag har börjat införliva mer frukt och grönsaker i min kost. Bra val! Färgglada frukter och grönsaker är fyllda med näringsämnen. Jag försöker fokusera på hela livsmedel och minimera bearbetade. Det är väldigt klokt. Bearbetade livsmedel kan vara skadliga för vår hälsa. Jag ser också till att vara aktiv. Det hjälper både hjärtat och sinnet. Fysisk aktivitet är viktigt. Även en snabb promenad kan göra skillnad. Ja, det är fantastiskt hur rörelse kan höja vårt humör. Har du funderat på några stressreducerande tekniker? Jag tränar meditation och yoga några gånger i veckan. Underbart! Dessa metoder bidrar till det allmänna välbefinnandet. Vi måste komma ihåg att mental hälsa är lika viktigt som fysisk hälsa. Absolut. Allt knyter samman för en hälsosam livsstil. Här är för att förebygga sjukdomar genom utbildning och smarta val. Skål för vår hälsa, medvetenhet och positiva liv. Lektion 8. Naturens underverk. Du kan hitta gräshoppor ute på en solig dag. Det är sant. De verkar trivas i detta varma väder.
Jag älskar att se hur gräshoppor hoppar genom gräset. Deras hopp är ganska imponerande. De verkar nästan akrobatiska. Exakt, det är som att de presterar för oss. Har du någonsin försökt fånga en? Det gjorde jag som barn. Det har alltid varit en rolig utmaning. Jag kan föreställa mig. Lyckades du fånga någon? Några, men de verkade alltid fly i sista stund. De är ganska smidiga. Kanske retar de oss bara. Kanske. Vad tror du att de gör hela dagen i gräset? Förmodligen har sina egna små äventyr bland bladen. Jag undrar om de håller möten för att diskutera hoppstrategier. Dagens agenda. Hur man undviker människor. Exakt, de måste vara väldigt smarta små varelser. Jag har läst att gräshoppor kan ändra färg för kamouflage. Det är fascinerande. Naturen har verkligen sina sätt. På tal om naturen, har du lagt märke till fjärilarna? Ja! De fladdrar runt som små konstverk. Att se dem dansa i luften är fascinerande. Jag håller med. Det får mig att uppskatta skönheten i naturen. Naturen har ett sätt att inspirera oss, eller hur? Absolut. Här är fler soliga dagar som njuter av naturens skönhet. Lektion 9. Förstå i affärer. Jag har läst om de olika affärsfunktionerna inom ett företag. Det är ett avgörande ämne. Vilka funktioner tycker du är mest intressanta? Jag blev fascinerad av hur olika avdelningar arbetar tillsammans för att lyckas. Absolut. Kommunikation och samarbete är nyckeln i alla organisationer. Ja, de bidrar alla till det som nu kallas ett internetbaserat e-affärsföretag. E-handel. Det har förändrat hur företag fungerar. Verkligen. Det möjliggör global räckvidd med bara några klick. Har du funderat på att starta ett e-företag själv? Jag har tänkt på det. Jag tror att det finns en stor potential på online-marknaden. Vilken produkt eller tjänst skulle du vilja erbjuda? Kanske en plattform för unika handgjorda hantverk. Det verkar finnas en efterfrågan. Det låter spännande. Jag vill gärna stödja lokala konstnärer. Exakt. Det skulle skapa en gemenskap samtidigt som det främjar småföretag. Och du kan enkelt integrera olika funktioner som marknadsföring och ekonomi. Exakt. Teknik gör hanteringen av e-affärsfunktioner mycket enklare. Vilka utmaningar tror du att du kan möta? Konkurrensen är hård på online-marknaden, men innovation kan skilja oss åt. Innovation är avgörande. Du behöver en strategi för att hålla den fräsch. Jag håller med. Jag kommer också att behöva förstå konsumenternas beteende bättre. Att studera din målgrupp hjälper dig att skräddarsy dina erbjudanden smidigt. Tack för det utmärkta rådet. Jag känner mig inspirerad att utforska detta ytterligare.
Du är välkommen. Jag kan inte vänta med att se dina e-affärsidéer komma till liv. Här är att navigera i den spännande världen av e-affärer tillsammans. Lektion 10. Utforska musikaliska smaker. Jag gillar Taylor Swift och Ed Sheeran. De har fantastiska röster. Det gör de verkligen. Deras texter är ofta så relatabla, tror du inte? Absolut. Varje låt berättar en historia som resonerar hos många människor. Har du någon favoritlåt från någon av artisterna? Jag är ganska förtjust i Shape of You av Ed Sheeran. Det är iögonfallande. Det är ett bra val. Jag älskar att dansa till den låten. Och hur är det med Taylor Swift? Vilka av hennes låtar tycker du om? Love Story har en speciell plats i mitt hjärta. Det är så romantiskt. Det är en klassiker. Det fångar essensen av ung kärlek vackert. Exakt. Hennes berättande är fängslande. Spelar du några musikinstrument själv? Jag spelar gitarr. Det får mig att känna mig kopplad till musiken. Så underbart. Jag har alltid velat lära mig gitarr. Du borde. Det är ett roligt sätt att uttrycka sig. Jag kanske tar upp dig på det erbjudandet. Är du en beundrare av att uppträda? Jag tycker om det, men blir nervös innan jag går på scenen. Det är vanligt. Spänningen att uppträda kan vara både spännande och skrämmande. Spelar du några instrument? Jag pysslar med piano, men jag är ingen expert. Det är imponerande. Du kan alltid växa dina färdigheter med övning. Verkligen. Kanske kan vi ha en mini-jam session en dag. Jag skulle älska det. Här är att skapa vacker musik tillsammans. Skål för det! Låt oss hålla musiken vid liv. Lektion 11. Historiska utmaningar. Strax efter att Smith återvände anlände 100 nya nybyggare från England. Det måste ha varit en spännande tid för kolonin. Verkligen, men det förvandlades snabbt till en tuff vinter. Jag kan bara föreställa mig. En mycket kall vinter kan vara ganska hård. Det blev särskilt utmanande i januari, eller hur? Ja, jag har läst att många kämpade för att hitta mat under den tiden. Exakt. Bosättarna mötte hunger och hårda väderförhållanden. Gjordes det några ansträngningar för att hjälpa dem? Ja, samhället var tvungna att samlas och dela resurser. Det är imponerande hur människor kan förenas i svåra tider. Absolut. Dessa utmaningar byggde en motståndskraftig anda bland nybyggarna. Tror du att de lärde sig värdefulla lärdomar av denna erfarenhet? Visst, motgångar leder ofta till tillväxt och innovation. Och det visar vikten av samarbete för att övervinna svårigheter. Rätt! De var tvungna att anpassa sig snabbt för att överleva. Jag är alltid förvånad över styrkan hos tidiga bosättare.
Deras beslutsamhet banade väg för kommande generationer. Verkligen. Det påminner oss om att svårigheter kan leda till storhet. Här är för att hedra deras arv och de lärdomar de lärde oss. Lektion 12. Meditationens resa. Jag brukar meditera för varje session jag har. Det låter underbart. Hur började du din meditationsresa? Jag började med 10 minuter och ökade gradvis tiden. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vilka fördelar har du märkt? Jag känner mig mer fokuserad och mindre stressad. Det är ganska uppfriskande. Jag kan se hur du skulle hjälpa. Följer du någon speciell teknik? Ja, jag fokuserar på mitt andetag. Det hjälper mig att hålla mig jordad och närvarande. Att fokusera på andetag är ganska effektivt. Har du provat guidade meditationer? Jag har. De kan vara till stor hjälp, särskilt för nybörjare. Jag håller med. Jag tycker att de lugnande rösterna är lugnande och uppmuntrande. Ibland lyssnar jag på naturljud vid sidan av de guidade sessionerna. Det låter härligt. Naturljud kan förbättra avkoppling. Det gör de verkligen. Har du någon favoritmeditationspraxis? Jag tycker om visualisering. Att föreställa sig fridfulla platser är ganska lugnande. Visualisering kan transportera dig till underbara miljöer. Exakt! Jag kan fly till bergen eller till och med stranden. Har du någonsin mediterat utomhus? Jag har! Den friska luften och den naturliga omgivningen förhöjer upplevelsen. Det verkar som den perfekta kombinationen av mindfulness och natur. Ja, jag rekommenderar det starkt. Vad gör du på hektiska dagar? Jag förkortar ofta min meditation, men ser till att jag fortfarande tar en stund för mig själv. En kort session är bättre än ingen alls. Mycket sant. Varje liten bit räknas för välbefinnande. Här är mindfulness och göra det till en del av vårt dagliga liv. Skål! Låt oss förbinda oss att fortsätta våra meditationsresor tillsammans. Lektion 13. Upptäck historia. Jag besökte nyligen ett museum som var ganska fascinerande. Det låter intressant. Vilket museum var det? Det var det lokala historiska museet. Det är ett... Jag älskar historia. Vad tyckte du var mest spännande där? Utställningarna om stadens grundande var särskilt fängslande. Jag kan bara föreställa mig. Hade de några intressanta artefakter? Ja, de visade upp verktyg och föremål som användes av de tidiga nybyggarna. Så underbart! Det är fantastiskt att se hur livet var då. Verkligen. De hade till och med en gammal karta som detaljerade stadens layout. Kartor erbjuder sådan insikt. Lärde du dig något överraskande? Definitivt. Jag blev förvånad över hur mycket staden har förändrats. Det är fascinerande hur historien formar våra nuvarande liv. Exakt. Museet hade också interaktiva skärmar.
Interaktiva skärmar. Det låter kul. Ja! De tillät besökare att engagera sig i historien på ett praktiskt sätt. Jag tycker om att lära mig så. Det får historien att kännas levande. Jag håller med. Kanske borde vi planera ett besök tillsammans. Jag skulle älska det. Museer är alltid roligare med en vän. Och vi kunde utforska alla utställningar tillsammans. Ja, jag undrar vilka andra dolda pärlor museet har. Låt oss avslöja hemligheterna i vår lokala historia. Lektion 14. Erbjuda hjälp. Visst. Jag skulle gärna hjälpa till. Vad behöver du hjälp med? Jag uppskattar det. Vi måste sätta upp tabellerna för evenemanget. Inga problem alls. Hur många bord ställer vi upp? Jag tror att det finns cirka 10 bord att ordna. Låter hanterbart. Har vi tillräckligt med stolar också? Ja, jag kollade tidigare. Vi har gott om stolar att matcha. Jättebra. Ska vi börja med sittplanen först? Ja! Jag föreslår att vi ordnar dem i en U-form för bättre interaktion. En U-form låter utmärkt. Det främjar kommunikation. Exakt. Det kommer att hjälpa alla att känna sig inkluderade. Tja, låt oss börja arbeta. Var vill du ha det första bordet? Låt oss placera den nära ingången för enkel åtkomst. Bra idé. Jag ska bära bordet dit nu. Tack! Har du någonsin hjälpt till att ordna ett evenemang tidigare? Jag har. Jag tycker om att vara en del av samhällsaktiviteter. Jag också. Det känns givande att bidra. Plus, det är en fantastisk möjlighet att träffa nya människor. Absolut. Händelser som detta förenar samhället. På tal om samhället, vet du vem som kommer att delta? Jag tror att en blandning av familjer och lokala organisationer kommer att gå med. Det kommer att skapa en härlig atmosfär. Ja, låt oss se till att allt är perfekt för dem. Jag är upphetsad. Här är ett lyckat event. Lektion 15. Att göra planer. Jag tycker att vi borde utforska det nya museet tillsammans någon gång. Låter som en plan. Jag har velat besöka den. Jättebra! Jag har hört att de har några fascinerande utställningar. Jag läste att de innehåller lokala artefakter från stadens historia. Exakt! Det skulle vara underbart att lära sig mer om vårt samhälle. Dessutom har de ofta interaktiva skärmar. Jag älskar dem. De gör lärandet så mycket mer engagerande. Ska vi planera för helgen? Ja, låt oss göra det till en rolig dagsutflykt. Ska vi äta lunch i förväg? Perfekt idé. Jag känner till ett härligt café i närheten. Det låter härligt. En god måltid för vårt äventyr. Håller med. Vilken tid ska vi träffas?
Vad sägs om klockan 11? Det ger oss gott om tid. Låter perfekt. Jag tar med mig kameran för att fånga dagen. Fantastiskt. Vi kan dokumentera vår resa genom historien. Och kanske skriva en liten recension av museet efteråt. Jag gillar den idén. Att dela vår erfarenhet kan inspirera andra att besöka. Absolut. Här är en dag fylld med utforskning. Skål för det! Jag kan inte vänta på vårt äventyr tillsammans. Lektion 16. Akademiska ambitioner. De kommer att uppskatta ditt hårda arbete om du har varit en dedikerad student. Jag hoppas det. Jag vill bara att mina betyg ska vara tillräckligt bra. Självklart. Du har lagt ner mycket arbete den här terminen. Det har varit ganska utmanande, men jag har njutit av att lära mig. Det är andan. Hur tycker du om dina ämnen? Jag känner mig säker på vissa, men orolig för andra. Vilka ämnen känner du dig orolig för? Matematik har alltid varit lite av en kamp för mig. Matematik kan vara knepigt. Har du funderat på att få extra hjälp? Jag deltog i handledningssessioner, vilket hjälpte mig ganska mycket. Det är utmärkt. Ibland, lite extra vägledning gör skillnad. Absolut. Vad sägs om dig? Hur känner du för dina betyg? Jag mår bra totalt sett, men jag har fortfarande en del förbättringar att göra. Det låter som om du är på rätt spår. Jag hoppas det. Jag kommer att fortsätta driva mig själv ända till slutet. Det är ett bra tankesätt. Uthållighet lönar sig alltid. Tack! Och vad sägs om dina kommande tentor? Några strategier? Jag planerar att granska mina anteckningar och öva tidigare papper noggrant. Det låter klokt. Övning är nyckeln till förståelse. Ja, jag kommer också att ta pauser för att hålla mitt sinne friskt. Perfekt. Ett balanserat tillvägagångssätt är avgörande för framgång. Här är att hoppas att vårt hårda arbete lönar sig i slutändan. Skål för det! Låt oss fira våra prestationer tillsammans, vad de än må vara. Lektion 17. Flygplatsäventyr. Jag antar att vi är på väg till våra respektive portar nu. Låter bra. Jag kan knappt vänta på min resa. Finns det ett café i närheten? Jag skulle kunna använda en boost. Det finns en precis nere i korridoren. Jag såg det på väg hit. Perfekt. Jag fungerar inte bra utan mitt morgonkaffe. Jag förstår. Vad är din vanliga beställning? Jag är en enkel man. Bara ett starkt svart kaffe för mig. Klassiskt val. Jag brukar njuta av en karamellatte. Det låter härligt. Är du en älskare av söta drycker? Ja, särskilt om det är vispad grädde inblandad. Vispad grädde gör allt bättre. Verkligen. Dricker du kaffe varje dag? Nästan.
Det har blivit en nödvändig del av min rutin. Jag känner på samma sätt. Morgonkaffe är som en kram i en kopp. Vilket härligt sätt att uttrycka det. Jag kommer ha den frasen i åtanke. Snälla gör det. Det kan bli ditt nästa kaffecitat. Jag kan föreställa mig det nu. Johns kram i en kopp. Det kan bli en bästsäljare. Ska vi ta våra kaffe innan vi går ombord? Absolut. Låt oss göra en snabb kaffekopp. Här är gott kaffe och spännande resor. Skål för det. Jag hoppas att våra flyg är lika trevliga som vårt kaffe.